Varmt välkomna tillbaka. Vi ska prata om ett allvarligt ämne som jag tror att många har kanske i sin närmiljö eller kanske i sin familj eller bland vänner. Nämligen Alzheimer och även ett annat spår är neuropatisk smärta. AlzeCure forskar kring detta på ett lite annorlunda sätt än vad som tidigare finns på marknaden. Jag säger varmt välkommen till vd Martin Jönsson. Stort tack. Hejsan. Vi på AlzeCure, vi jobbar med Alzheimers sjukdom. Och Alzheimers sjukdom kan vi säga att varje 50 sekund så diagnostiseras en ny individ med Alzheimer. Och det är en fruktansvärd sjukdom för både patienten och för anhöriga. Och för samhället kostar den mer än både onkologi och kardiovaskulära sjukdomar tillsammans. Och under de kommande 30 åren så förväntas antalet patienter med demens och Alzheimer att tredubblas. Så detta är ett jätteproblem både för människor och för samhället. Och att detta sker beror ju på att vi lever längre och längre. Men att leva längre och samtidigt drabbas av demens och Alzheimer, det är ju inte optimalt. Vi på AlzeCure, vi fokuserar på Alzheimers sjukdom och på smärta. Och vi är en spin-off från AstraZeneca. AstraZeneca var verksamma inom det här området och lämnade. Och då grundades AlzeCure av forskare från AstraZeneca. Och vi har Alzheimerfonden, den svenska Alzheimerfonden, att tacka för att, mycket för att vi existerar. Därför i de tidiga åren så var de med och finansierade oss och är fortfarande stora eller aktieägare i bolaget och stöttar oss. Och vi vinns vid Karolinska institutet. Vi grundades på Karolinska institutet på neurologen. Bengt Winblad, professor på Karolinska, var vänlig nog att upplåta ett skrivbord till oss där. Och idag så har vi flera olika projekt och vi jobbar på små molekylära läkemedel för vi vill ta fram läkemedel som man kan ta i tablettform. Och dels så har vi Alstatin. Det är ett preparat som vi utvecklar för att man ska motverka att man utvecklar Alzheimers sjukdom. Sedan har vi NeuroStore och NeuroStore ska hjälpa individer för att förbättra deras förmåga att lära sig nya saker och minnas det man har lärt sig. Och sedan så jobbar vi med ett smärtprojekt. Och det finns en förbindelse mellan de här olika projekten. Jag ska komma in på det senare. Därför vi jobbar med samma signalsubstanser, neurotrofiner. Och vi finns ju noterade, som ni känner till, på Nasdaq, First North Premier Growth Market, sedan 2018. Och vi har ett marknadsvärde på omkring en kvarts miljard och en kassa på lite över 37 som senast rapporterat. Och vår affärsmodell är att vi är ett forsknings- och utvecklingsbolag. Vi tar fram nya projekt, tar in dem i klinisk fas, testar dem på i människa och i patient för att sedan utlicensiera det. Och härigenom via utlicensiering så vill vi då utlicensiera ett av våra projekt för att finansiera de övriga. Och vår pipeline på projekt som vi har ser ut som följer. Dels har vi ju NeuroStore som ju ska förbättra individers förmåga för inlärning och minne. Och här så har vi flera olika indikationer som är möjliga. Alzheimer, traumatisk hjärnskada, men också sömnstörningar, men också depression. Och här fick vi förra hösten positiva kliniska resultat. Och sedan har vi under året, senast i sommar, fått nya data på till exempel sjukdomsmodifierande effekt. Sedan inom Alstatin, projektet för att motverka Alzheimers sjukdom, så har vi detta året kommit med en ny molekyl. Och detta är ett väldigt spännande projekt, därför i princip är det vi och Roche som är aktiva med den här mekanismen. Och det ska vi prata lite mer om sen. Och sedan inom smärta så har vi ju då till exempel ACD440, en TRPV1-antagonist som är en så kallad first in class.
Och där vi i somras fick topline-resultat, positiva fas 2-resultat med safety, tolerabilitet och även effekt på smärta. Och under hösten så har vi fått de detaljerade resultaten och det ska vi prata mer om. På samtliga våra projekt så jobbar vi med ledande institutioner och key opinion leaders. Vid Karolinska med Bengt Winblad, professor Maria Eriksdotter. I Göteborg till exempel med Henrik Zetterberg som är verkligen världsauktoritet. Och inom Alzheimer-området så kan vi säga att det går framåt. Man kan säga som en investerare att de framsteg som gör nu det är en de-risking av att gå in i den här sektorn. Och det är också något som påverkar läkemedelsföretag och även som sagt investerare. Dels så har man validerat olika typer av behandlingsapproacher. Det har kommit positiva fas 3-resultat som ni säkert känner till på antikroppar. Och en antikropp är ju nu godkänd i USA, där var ju en tidigare. Och sedan kan vi också säga att vi fått mycket bättre biomarkörer och diagnostik så man kan bättre identifiera vilka patienter som är aktuella att behandla och hur sjukdomsutvecklingen går. Sedan kan vi också säga att vi ser ett ökat intresse när det gäller investeringar. Dels är det så att stora läkemedelsföretag, nya läkemedelsföretag, går in i Alzheimersfältet. MSD till exempel ett av det, Bristol Myers Squibb. Men även AstraZeneca är nu faktiskt tillbaka sedan detta året. Och sedan så kan vi också se fler fonder och investerare som går in inom Alzheimer. Ni känner säkert till EQT som kom ut med en stor fond som de presentera under våren där de har över 2,8 miljarder som de ska investera inom Alzheimer och demens. Men fortfarande finns det inga behandlingar botande behandlingar mot Alzheimer. Så det är jättemycket kvar att göra. Och vi inom Alzheimer, vi har två plattformar. Som sagt, Alzstatin för att motverka att man utvecklar Alzheimers sjukdom. Och sedan NeuroRestore för att förbättra inlärnings- och minneskapacitet. Och som sagt var, de här projekten valideras av stora spelare inom Alzheimerfältet. Alzstatin via Roche-projekt och även Eisai när det gäller NeuroRestore. Och det kommer vi tillbaka till. Som sagt var, Alzstatin för att förebygga att man utvecklar Alzheimers sjukdom. Och det vi fokuserar på här det är att man inte ska bilda plack i hjärnan. Och det som bildar plack i hjärnan det är ett protein som skapas som heter A-beta-42. Och det är just A-beta-42 som vi fokuserar på att det inte ska produceras eller att man minskar produktionen. Antikropparna går in och rensar bort plack. Så det är skillnaden. Vi fokuserar på att de här skadliga ämnena inte ska produceras i lika stor utsträckning. Antikropparna att rensa bort plack. Och vi ska se en film om hur Alzstatin fungerar. In the cell membrane there are many different proteins, one of which is APP. This protein is cleaved by specific enzymes into smaller peptides. In Alzheimer's disease, APP is initially generally cleaved by an enzyme called beta secretase. The second cleavage is made by an enzyme called gamma secretase, resulting in the release of a smaller fragment called beta amyloid. This protein has a tendency to clump together into larger aggregates, oligomers, which damage and interfere with the normal functioning of the nerve cells. Over time, large insoluble protein aggregates are formed in the brain, so-called amyloid plaques, which is a key hallmark of the disease. Alzecure's project Alzstatin prevents the formation of beta amyloid and reduces the buildup of amyloid plaques in the brain. Alzstatin does this by modulating the gamma secretase so that the enzyme cleaves beta amyloid into shorter fragments that are not toxic to the cells, nor aggregate to form plaques. Så
USA. Så det är Alstatid, och vi ska beskriva det mer i svenska vad vi pratar om här. Som sagt var, i hjärnan så bildas det skadligt protein som byggs upp och bildar plack. Och det sker under väldigt många år. Det är mellan 5 till 15 år. Och så helt plötsligt börjar vi få symptom. Och det beror på att hjärnan då är så kraftigt skadad. Och som sagt var, då är det så att A-beta 42, det här skadliga proteinet, byggs upp och ackumuleras till plack. Vi har tagit fram ämnen som gör att man bildar mindre av det här skadliga ämnet A-beta 42. Och det kan man bland annat se här, vad som händer då vi har behandlat med A-beta 42. Hur vi kan sänka produktionen av A-beta 42 med i detta fallet 63%. Vi har molekyler som kan visa mellan 60% och 70%. Och samtidigt som vi sänker mängden A-beta 42 och 40 så ökar vi även A-beta 37 och 38. Och varför är detta intressant? Jo, för att 37 och 38 har man också kunnat visa har en skyddande effekt. Så dels sänka skadligt protein men också öka som man tror skyddande protein. Och de patientgrupperna som vi hoppas att vi ska kunna hjälpa, det är att vi ska kunna utveckla ett preparat som dels hjälper individer som har behandlats med antikroppar för att hålla nere de skadliga proteinnivåerna. Så det är en så kallad maintenance treatment. Sedan ser vi också möjligheten att kombinera med en antikropp så att man både behandlar med antikropp och sedan också i samtid behandlar med vår typ av preparat. Men det ultimata som vi vill uppnå, det är att man ska ta detta som en förebyggande behandling. Och patienterna som vi då vill hitta, det ska vi då göra genom blodprov som redan finns idag. Där man kan titta på hur mycket av det här skadliga proteinet man skapar. Och sedan att man använder genetik, att man tittar på, har man en genetik som ökar risken att man utvecklar Alzheimer. Och det kan vara till exempel APOE4. Och alla de här testerna finns idag. Det som är spännande med NeuroStore, det är att redan i en fas 1-studie så förväntar vi oss kunna visa att vi kan ha den här effekten att minska det skadliga proteinet och öka det skyddande proteinet. Och som sagt var en fas 1-studie, det är det som vi nu jobbar emot. Det som är spännande här, det är att Roche har precis presenterat positiva data just i en fas 1-studie där de visar på det här också. Så idag så är det så att det är i princip Roche och vi som finns här med denna typen av preparat. Och att Roche har kommit in har också ökat intresset för vårt projekt. Då går vi vidare och så pratar vi om NeuroStore. Och NeuroStore ska förbättra inlärnings- och minneskapaciteten. Och den finns som sagt i fas 1, har visat säkerhet, tolerabilitet och även aktivera centra i hjärnan som är viktiga både för kognition, minne och inlärning men också för depression. Och som sagt, det vi fokuserar på det är signalsubstanser, neurotrofiner som kallas BDNF och NGF. NGF är väldigt viktigt för hjärnhälsan. BDNF är väldigt viktigt i förenklat uttryck för den kognitiva förmågan, förmågan att lära och komma ihåg. Och man kan se att individer som drabbas av Alzheimer och som har låga nivåer utav till exempel BDNF, de har en mycket snabbare sjukdomsutveckling. Och likadant individer som är låg på NGF, deras neuron som är centrala för hjärnhälsan, bryts också ner mycket, mycket snabbare. Och det som är spännande med NeuroStore, det är att NeuroStore går in och ökar signaleringen av NGF och BDNF. Och vi kan också, har också visat att vi kan öka kroppens egen produktion av BDNF. Och det vi nu har visat under sommaren och publicerat på, det är att det är inte bara så att vi kan förbättra inlärnings- och minneskapaciteten, men vi kan också förbättra till exempel neuritutväxten i hjärnan. Också att vi kan förbättra synapshälsan som man kan mäta via markörer. Men också mitokondrieaktivitet.
Eisai är inne i det här området och vill göra samma sak. Och de är inne och validerar det vi sysslar med. Och detta är väldigt positivt för oss. Och som sagt, vi har visat att vi kan påverka inlärning. Att man kommer ihåg det man har lärt sig och att man kan hämta det igen. Sedan, vad vi också kan säga det är att vi har bra patent, långt patent, beviljat i USA till 2039. Och detta är väldigt starkt. Sedan inom smärta så har vi två projekt. Trakana mot knäledsartros och NeuroRestore, eller förlåt, ACD440 mot neuropatisk smärta. Stora områden med jättemycket patienter. Och ACD440 bygger på ett Nobelpris. Och det gick ju då till David Julius. Och hela vårt projekt bygger på den här teorin. Och här fick vi i detta året i somras positiva resultat i en fas 2-studie. Och vad vi visar då det är att vi har proof of mechanism i patienter med kronisk neuropatisk smärta. Att vi sänker smärtupplevelsen med omkring 50% och att man kan använda den i kombination med andra preparat. Och att den är vältolererad och att den har en profil som gagnar sig för vidare klinisk utveckling. Och det är det vi nu förbereder. Och som sagt var, neuropatisk smärta är jättestor marknad, över 11 miljarder omsätter den och förväntas att växa så kallat double digit, för det är så många patienter som verkligen inte blir hjälpta idag. Och varför är då AllSecure ett intressant bolag? Jag hoppas ni att jag har kunnat förmedla det redan, bara sammanfattning. Jo, på grund av att vi fokuserar på områden med jättestora medicinska behov. Och vi gör det med ett starkt team som har visat förmåga att kunna ta fram molekyler, ta dem genom preklinik, in i människa och i patient. Vi har plattformar med first in class properties, molekyler vi själv har utvecklat som verkligen kan förändra marknaderna och liv för patienter. Vi gör parallella investeringar i flera olika projekt. Vi är inte en one trick pony. Och våra olika projekt har verkligen så kallad blockbuster potential. Och dessutom så har vi som bolag visat att vi har haft förmågan att utvecklas från ett discovery-bolag, forskningsbolag, till att nu vara ett fas 2-bolag med projekt. Så med det, stort tack för er uppmärksamhet. Tack. Tack så mycket, Martin. Tack, Lina. Jag kollade på er rapport. Det ser ut som att ni gör av med lite mindre pengar. Det stämmer. Det är, inledningsvis så tycker man att det är bra, men jag får mig att tänka, har ni dragit ner på utvecklingstakten eller hur kommer det sig? Nej, det har vi inte gjort, utan vi har ju anpassat den för att nu så har vi precis avslutat fas 2-studien och nu så analyserar vi de här resultaten för att sedan bestämma oss för nästa studie. Mm. Och det är likadant som med inom NeuroRestore, så där har vi ju då dialog med externa parter. Och vår målsättning det är ju en utlicensiering som vi vill åstadkomma. Ja, vi fortsätter på det här spåret då, alltså finansieringsbiten. Mm. Till att börja med, hur länge är ni finansierade? Hur länge kan vi klara er utan att ta in nya pengar? Som vi har kommunicerat sen tidigare så har vi ju finansiering in i 2024. Mm. Och hur ser ni på finansieringsmöjligheterna? Är det partner, ett partneravtal är väl prio antar jag, eller? Det är absolut prio. Och därför det är ju det som är av störst värde för våra befintliga ägare. Så det är ju det som vi fokuserar på. Och hur pass sannolikt är det, tror du, att ni kommer att få ett partneravtal och därigenom driva intäkter under nästa år? Säg så här, att jag vill inte ge någon prognos där, men vi har ju dialog på samtliga våra projekt. Mm. Därför vi är ju som sagt inom områden med väldigt stora medicinska behov och fokus från potentiella partners. Ja. Men hur ser kapplöpningen ut då hos er? Är det liksom, vilka kommer komma först till partnerskap? Tror du att det är smärtan eller är det Alzheimer läkemedlen? Om vi själv får välja så vill vi ju jättegärna utlicensiera ACD440 först. Mm.
och sedan kunna och den har ju då också störst förutsättningar för utlicensiering, för att den är ju mest de-riskad, om man säger så. Så tillvida att där har vi ju patientdata i kroniska patienter. Mm. Och den här utlicenseringen ger ju då kapital för att driva det övriga bolaget vidare. Mm. Men då kanske det här låter ju lite som en, eller det är väl en affärsmodell du ser, ja, att ta in intäkter från partneravtal, mm, för att kunna fortsätta med pipeline. Absolut. Kan du kommentera lite grann hur ni tänker där, eller är det strategi? Ja, det är ju strategin, så det är ju den affärsmodellen som vi pratade om tidigare. Det är ju att driva projekt, göra utlicensiering, få in kapital, för sedan driva det övriga vidare. Mm. Mm. Men låt säga att ni inte får till ett partneravtal. Ja. Vad lägger ni ner och lägger ner då? Eller vad har ni för alternativa scenarion då? Där finns ju intressenter ute på marknaden, och de som vi har dialog med helt enkelt. Så det är ju samma förutsättningar som för alla andra bolag inom biotechbranschen. Mm. Så då kan man kan tänka sig att det blir emissioner eller sådana saker? Det finns många olika möjligheter. Där. Men då är det intressant att kolla på hur det ser ut på marknaden. Ja. Du pratade lite grann om SI och Roche, att säga. Ja. Hur ser det ut på investeringsintresset för den här typen av case, så att säga? Vad har du lärt dig just vad gäller, när du tittar på de konkurrenternas? Vad har vi lärt oss? Först och främst så skulle jag vilja säga att det som är så positivt med deras projekt är ju väldigt mycket att de validerar det vi har utvecklat sedan tidigare. Mm. Därför på NeuroStore så är vi ju first in class. Där är ju ingen annan som har en molekyl som NeuroStore som just påverkar både NGF och BDNF. Så att Eisai kommer med sitt projekt som fokuserar på NGF. Det validerar ju det som vi har, och det skänker ju trovärdighet i det vi har. Mm. Sedan är det ju likadant med Roche. Vi har ju varit ute med Alstatin och pratat det här konceptet länge. Att Roche nu, en stor spelare, kommer in och visar att de tror på samma koncept och att även att det här konceptet håller. Där de då har visat att man kan gå in och sänka A-beta-42. Det hjälper ju oss väldigt mycket. Så det skapar ju trovärdighet. Mm. Så detta är ju sånt som, vad ska vi säga, ökar intresset. Och det är likadant som med hänsyn till ACD440. Där har ju Novartis också fått positiva resultat i oftalmologi, ögonsjukdom, där de i en deal har utlicensierat sin TRPV1-antagonist mot neuropatisk smärta i ögat i en total deal som har ett deal value på 2,5 miljarder US-dollar. Mm. Så det är jättestora pengar. Fick en tittarfråga här som nämner BioArctic. Ja. Skulle du vilja jämföra er forskning med BioArctics projekt eller kandidat Leqembi? Det kan jag. Leqembis indikation, det är ju individer som har utvecklat Alzheimers sjukdom och har symptom. Och deras koncept är ju att man går in i hjärnan och rensar bort placket i hjärnan. Men det är ju en hjärna som redan är skadad. Mm. Så med Alstatin så vill vi ju då se till att hjärnan inte blir skadad. Sedan med Leqembi, när man behandlar med den, så förbättrar den ju inte individens minnes- och inlärningskapacitet, utan den bromsar ju bara sjukdomsutvecklingen. Mm. Så vad de här patienterna behöver, det är ju en behandling som kan förbättra deras inlärnings- och minneskapacitet. Så konceptet att kunna kombinera en antikropp med NeuroStore är ju optimalt. Och när det gäller Alzheimers sjukdom så behöver vi ju alla de här olika behandlingarna. Därför beroende på hur långt patienten har kommit så behöver man ju olika typer av behandlingar. Och sedan så är det ju så rent generellt att vi ser ju vikten av kombinationsbehandling. Så deras projekt är jättebra, jätteviktigt, men det behövs fler. Okej, så att er kandidat kan kombineras då? Absolut. Att, absolut. Ja. Men över till smärtan. Båda då. Två. Mm. Både den som förebygger och den som, som så att säga, botar Alzheimer. Mm. Mm. Men det här är så spännande. Vad snackar vi tidsmässigt? Kommer jag kunna få minska eller slippa att få Alzheimer om jag nu skulle få det? Eller kan min mamma göra det? Eller mina barn? Hur långt fram är vi?
Säg så. Roche förbereder sig nu, om vi bara ser på som kategori. Så jag menar, jag hoppas ju att det ska finnas ett koncept som Alstatin är ute i. Så att jag är ju rätt så säker på att du absolut kommer att kunna använda den. Och sedan vet jag inte hur gammal din mamma är, men jag hoppas även att hon ska kunna få det. Och det handlar ju också lite om med myndigheterna, hur mycket de känner. Precis, nu har vi egentligen inte tid, men jag måste ställa frågan ändå. Absolut. För att jag skulle köpa det här direkt om jag kunde. Men dels så finns det inte att köpa och dels så får man inte men köpa. Men du får investera i aktien istället. Ja, exakt. Men det här är ett samhällsekonomiskt problem. Jättestort. Så att man kan ju lätt förstå att ur ett personligt perspektiv att man vill hitta botemedel mot Alzheimer. Men varför ska samhället betala för det här? För det är ju det handlar om, att subventionera den här typen av läkemedel. Absolut. Vad finns det för anledningar till det, skulle du säga? Det är enkla om du är den där tråkiga inköparen och inte, så är det ju. Inte tänker. Idag så är det ju så att kostnaden för samhället är ju extremt höga, både de direkta och indirekta. Så i USA till exempel så kostade de direkta kostnaderna är omkring $300 miljarder. Mm. Sedan de indirekta kostnaderna med... Är det vården då som kostar? Ja, vård och läkemedel och sånt. Och sedan de indirekta kostnaderna för anhöriga som inte kan jobba lika mycket, som får försaka och så, de är dubbelt så höga. Mm. Så kostnaden för samhället är enorm. Och då med hänsyn till att patientpopulationen förväntas att tredubbla, så blir detta ju ett jättestort problem. Och likadant i Sverige, detta kostar samhället mer än onkologi och kardiovaskulära. Så jag menar, så du tror inte att om du får till ett läkemedel och går ut och ska sälja det, då kommer de inte säga så här, nej, det där vill vi inte ha? Eller det tror jag inte. Nej. Och sedan så tror jag ju på att man måste göra en samhällsekonomisk beräkning, att detta är en bra investering för samhället, att detta är ett sjukdomsområde som man bör prioritera. Vi måste sätta punkt där, men stort tack och lycka till med utvecklingen. Tack till Martin Jönsson. Tack.